Uppgift nummer 5. I triangel ABC dras en transversal som är parallell med sidan BC. ABC ser vi. Här är A. Här är B. Här är C. Parallell BC. Okay. Vi kallar den här till exempel. Så transversalen skär sidan AB. Sidan AB 8 cm från A. Så där är 8,0 cm. Och det här är 10,0 cm från B. Och den skär sidan AC 6 cm. 6,0 cm. Från A. Från A. Här är A fortfarande. Hur lång är AC? Så vi behöver AC. AC. Om vi kallar den här för X. Så har vi AC. Är lika med 6,0 plus X. Det var den som vi skulle leta efter. Så att ni kan använda transversalsatsen eller topptriangelsatsen. Så jag tar med topptriangel först. Triangelsatsen som säger så här. Lilla först. Så har jag. Är det stora säger vi. Inte lilla. Stora 6,0. Är där med x. Dividerad med den lilla 6,0. Är lika med. Stor igen. Och det är 18. 0,0 dividerad med den liten 8,0. Vad hände? Så. Om vi multiplicerar båda led med 6,0. 6,0. Så har vi. Jag skriver på där så det blir lätt, rättare. Och se. X, den här blir 1. Så om vi förkortar 18 med 8 med 2. Så har vi 9 där. Och vi har 4 där. Förkortade vi med 2 igen. Det är någonting som inte stämmer på min PowerPoint. Så har vi 3 där. Och det här är 2. Så har vi 27 dividerat med 2. Vad blir det då? 27... 13,5. Subtraherar vi med. Vi har sagt att AC är 6,0 plus X. Där och där är redan 13,5. Det står det redan där. Här står det redan. Det här är AC. AC är lika med. Som vi har sagt här. Och nu ska jag läsa den genom att använda transversalsatsen. Ta en annan penna. Tar vi blå. Så har vi transversalsatsen. Satsen. Någonting som inte stämmer. Ser du? Transversalsatsen säger så här. Jag tror jag tog för stor. Så har vi x dividerat med 6,0. Är lika med. Den stor är den halv, inte halva andra delen. Dividerat med 8,0. Multiplicerar vi båda led med 6,0. Och den med 6,0. Så har vi x. Den här blir 1. Så om vi förkortar det med 4. Så har vi med 2. Så har vi 4 där. Och det är 5. Förkortar vi 2 igen. Så har jag 2.
Och då har jag 3 där. Så 15 dividerat med 2 är 7,5. Och då har vi sagt också att AC är lika med 6,0. Och därmed 7,5 som är x. Det ger oss också 13,5.